I den här videon kommer jag visa hur ni bygger upp en avatar till er e-handel. Det här appliceras på i princip vilken verksamhet som helst, men jag kommer hålla fokus på e-handel och specifikt dropshipping. Så, när ni tittar på den här videon så kommer ni veta exakt hur ni ska hitta er avatar och vad för typ av påverkan det kan ha på er framgång. Så det här är saker som när ni vet er avatar, ni vet exakt hur den ser ut, ni vet vad den är intresserad av, ni vet drömscenarion, ni vet vad den är rädd för, ni vet deras fyra sista i personnumret liksom, ni har stenkoll på den här personen, då kommer allt därifrån kunna bli så mycket bättre. Ni kommer bli så mycket bättre på att kommunicera i er annonser, ni kommer så mycket bättre på att kommunicera i er landningssida så att ni får bättre ROAS på annonserna, ni får högre conversion rate på landningssidan. Det här är liksom grunden av att bygga ett värdefullt varumärke. Och jag kommer dela upp den här videon i två delar. Den ena delen är för er som inte ännu har en fungerande butik. Ni har hittat en produkt, ni har skapat en produkt, ni har en produkt som ni vill ta till världen. Vem ska ni rikta in er på? Och jag vill på en gång säga att ni vill inte sälja till alla. Ni vill inte sälja en djurprodukt. Ni vill sälja en chihuahua-produkt. Alltså specifikt. Och jag kommer inte gå in på varför att utesluta är bra. Jag skulle inte ens kalla det utesluta, jag skulle kalla det att rikta in. En effekt av att rikta in på en specifik person kommer bli att alla andra köper. Din farsa har Calvin Klein på sig, men han ser inte ut som David Beckham. Det är allt jag vill säga. Och den andra delen kommer vara till er som redan har fungerande i handelsvarumärken. Ni säljer kontinuerligt, ni vill förbättra er conversion rate, ni vill förbättra er annonsering. Ni vill bygga ett starkare och tydligare varumärke. Och det är, spoiler alert, väldigt mycket enklare för er än för den första delen. Så, låt oss hoppa rakt in i det. Så, innan ni har testat produkten, låt oss säga att ni har en diskprodukt. Ja, ni har säkert sett dem, det är så här små diskgrejer som är så här mekaniska som man håller i och sen så snurrar den automatiskt och så blir det enklare att diska. Det första jag gör är att jag tar då den, jag ska rita den här diskprodukten nu. Jag gör sådär till och med, det blir lite enklare för mig att se också. Det här är produkten. Det första jag gör är att jag identifierar tre lösningar som den här produkten löser. De tre olika problemen som produkten löser. Så, vad skulle jag kunna göra? Det blir enklare att diska. För människor som kanske inte kan ta i så mycket. Det blir enklare så att du får bort det här lilla skrubbet. Så. Enklare. Vad mer? Du sparar tid. Spara tid och något mer. Du slipper röra på det äckligt. Det är så yucky. Inte äckligt. Och det här, såklart, det finns bättre problem den här produkten. Man kan koppla de här till bättre saker. Men bear with me. Vi börjar på det här sättet. Så, det blir enklare att diska. Man får bort skrubbet utan att ta i så hårt. Man sparar tid och det är inte äckligt. Nu vill vi koppla en person. En specifik person. Inte... som människor som är fett mesiga, som tycker det är äckligt. Utan en specifik person. Vad heter den här mesen alltså? Vad gör han? Pluggar han på KTH eller på SU? Liksom. Shots fired. Beskriv den personen. Så, låt oss göra det. Jag kommer inte göra det på alla. Jag kommer ge exempel på att spara tid. Säg på, amen, till ensamstående mammor. Med två barn som de ska hämta på dagis. De tjänar inte tillräckligt mycket för att ha råd med liksom, någon typ av hemhjälp som jag kan hämta på dagis åt. Så det är så här, från ett heltidsjobb till nästa. Och barnen håller på med disken och du hinner inte riktigt diska. Och det gör att det bygger upp sig på höjden på liksom, och bredden i köket. Och du blir bara stressad i hjärnan. Det är din person och det är problemet. Som den faktiskt löser. Det är drömscenariot till spara tid. Är en lugnare vardag. Där du får kvalitetstid med dina två döttrar. Du känner att du har styrka att ta dig igenom den här tuffa perioden som du går igenom just nu. Alltså drömscenariot. Nu har vi målat upp det. Så drömscenario nummer ett. Det står mammor. Kan man se? Ja, jag tror det. Det står mammor där i alla fall. Men inte bara mammor utan så specifik jag precis var. Och lite till vill vi vara. Så gör vi det för de andra två. Enklare kan man ta till pensionärer. Kanske en specifik pensionär. Åke, 83, vägrar att skaffa, liksom, vägrar att bo på ett ålderdomshem. Vägrar att få någon person som kommer och ska torka han i rumpan och hjälpa till han i vardagen. Utan han är stark, åtminstone. Jag klarar mig själv. Liksom, den där. Åke bor i Skellefteå, 83.
som nu med hjälp av den här känner sig mer självständig och känner att nej, jag är inte gammal, jag klarar fortfarande av det här, den känslan. Så, äldre och inte äckligt mesar. Det ser du bara. Jag kommer få så mycket skit för det här. KTH, bara. Ni som pluggar på KTH, ni har så starkt jobbat. Jag hade nog inte, jo, jag hade nog visst kommit in där, men jag hade inte klarat av det. Bra jobbat. I alla fall, så nu har vi så här en specifik person till varenda problem, eller till varenda lösning till problemet, och vi har drömscenariot. Så kom ihåg det, drömscenariot för en äldre är inte bara äldre person, utan det är äldre personer som känner sig mer självständiga. Lösningen på mammors problem är mer kvalitetstid över, mer styrka över för att kunna umgås med barnen och visa sitt bästa, sida framåt. Liksom, på den nivån vill vi ligga. Och nu vill vi välja en av dem. Vi kommer inte ha en sida, vare sig du är en ensamstående mamma eller en gammal gubbe eller pluggar på KTH. När är det för dig? Nej. Ingen av dem kommer köpa nu, för att ingen av dem kommer känna att det här är för mig. Nej, det här är inte till mig. Så att vi vill här verkligen så noga som möjligt, så tydligt som möjligt kunna rikta in det på en av de här. Så nu väljer vi. Och vilken ska vi välja? Då vill vi bryta ner det i vem av dem som har mest pengar, vem av dem som är störst målgrupp eller och växande målgrupp eller sjunkande målgrupp och hos vem drömscenariot är som störst. Och när vi har de fyra punkterna, då kan vi kolla på en gång. Och jag tror inte ens jag behöver säga, det kanske gjorde det lite svårt, det var bra med mammor. Men jag tror, generellt sett, jag ska inte behöva säga till er vilken av de här som är bäst målgrupp. Utan nu när det är så här tydligt, vi gjort det så enkelt för oss själva, eller som jag gillar att säga, så svårt för oss själva som möjligt att misslyckas. Vem av de här ska vi sälja till? Jag vill bara avbryta den här videon lite snabbt. Jag har gjort en fullständig checklista där jag bryter ner en från topp till botten landningssida och varenda sak jag justerar med mina landningssidor inför Black Friday för att tjäna så mycket pengar som möjligt. Och jag har även spelat in en video där jag visar det i action på hur jag applicerade exakt den här checklistan på en butik som sålde för 19 000 kronor per dag och tog den på bara några dagar, jag tror det var 4 dagar, till 254 000 kronor per dag av att applicera den här checklistan och bara den checklistan. Jag har med bevis, jag går in i butiken, allting. Och jag vill ge den till dig gratis. Tryck på första länken i beskrivningen, du kommer skriva in din mail och jag kommer skicka dig den checklistan helt gratis så att du faktiskt ska få konkret värde på praktiska saker du idag kan göra för att förbättra din och dina kompisars butiker. Du kan sälja det här som en kurs liksom, som folk brukar vilja göra. Så att det här är verkligen steg för steg, konkreta saker. Gör den saken, gör den saken, gör den saken. Med den här checklistan kommer du kunna gå till andra butiker, på en gång kunna veta vad du ska ändra för att maximera din conversion rate. Så, tryck på länken, skriv in en e-mail, jag skickar den till dig gratis. Tillbaka till videon. Vem av de här ska vi sälja till? Till de äldre. De har para alltså. De jobbar inte ens, de får pengar. De flesta. Det är ganska stort drömscenario, där med självständighet. Det här är deras sista liksom, dagar, sista dagar, sista år i livet. De vill liksom få det att vara av kvalitet. Det är en växande målgrupp, för alla blir äldre varje dag som går. Och det är liksom drömscenario stort. Jag hade valt de äldre. Nu har vi valt de äldre. Blunda för de andra två. Mammorna kommer fortfarande köpa, tro mig, de på KTH kommer nog inte, för de har fortfarande inte råd. Men rikta in oss på de äldre. Och nu när vi har den här målgruppen av äldre personer vill vi, antingen om vi har en Åke, 83, i Skellefteå som vi kan ringa och fråga ut: varför hade du köpt den här produkten? Hade du köpt den här produkten? Och verkligen få han att berätta till dig och anteckna och gör utifrån det. Alternativt gå full stalking mode. Vart hänger äldre personer? Och just äldre personer kanske är svårt. Nej, de kanske har börjat bege sig in på Facebook nu för tiden. Hitta vi som är 80 plus i Skellefteå, Facebookgrupp, det lär finnas, ingen aning. Gå till någon ortgrupp i Facebook och kolla vad folk pratar om. Vad är deras problem? Det här behöver inte alls vara kopplat till produkten nu. Vad är deras problem i vardagen? För att kan du prata om att ta upp ett sådant problem och ta det som en liknelse till hur du säljer, så kommer det få dem att känna sig förstådda. Inte att du ska stå här och den här produkten är så mycket bättre och försöka få dem att förstå. Utan vi vet hur det är att liksom dina barn hela tiden säger, ja men pappa, ska du inte fixa? Och vi vet att du kan klara av det. De känner, ja jag kan klara av det. De känner sig förstådda. Det är två helt olika saker. Det är som liknelsen att liksom, ditt företag är här och sen så är det en bro och sen så är kunden här.
De flesta står och skriker här borta, kom. Medan du vill göra att du vill gå över till bron, ta dem i handen och leda dem till ditt företag. Så det är den stora skillnaden. Vi vill att de ska känna sig förstådda, och det kan vi inte göra förrän vi faktiskt förstår dem. Ta tid, lär känna din målgrupp. Och här är det hårda jobbet att göra jobbet. Det finns inget knäpp tre gånger med fingrarna, gör en bakåtvolt, uppdatera skärmen och den bara boom, det finns där. Gör jobbet. Och det är hemligheten, för att det är det de flesta inte vill göra. Och ju mer tid du lägger på research här, desto bättre kommer din kommunikation vara. Nu finns det en gräns mellan bra research och slöseri med tid. Så att håll den inte för länge. Jag skulle säga, om du sitter med det här ordentligt, så ska det här research-steget inte ta mer än 2 timmar. Ta det mer än 2 timmar. Sluta där är just nu. Och det här är inte 2 timmar av liksom... fin väder liksom. Just det här. Utan det är 2 timmar av hyperfokuserat jobb. Sätt en timer, hyperfokusera. Staka upp människorna. Ta reda på så mycket som möjligt om dem. Efter det, stäng av timern och gå vidare till nästa steg. Det du har fått med dig, det är det du ska ta med dig. Ingenting mer. Så att det inte tar allt för lång tid. Så man inte sitter flera dagar för att lära sig en målgrupp. I slutet av dagen vill vi ha bevis, svart på vitt på papper. Köper folk det här eller inte? Innan vi tar oss vidare. Och det tar mig till nästa punkt också, som är: när du har något som fungerar, hur riktar du in det bättre? För vi vill inte göra det perfekt i testfasen, för det är inte perfekt. Vi vill bevisa efterfrågan på produkten för att sen rättfärdiga att lägga all den här extra tiden och energin på att bli bättre på det. För det här är ingenting som ska avgöra om produkten funkar i sig eller inte. Vi vill bara se om det är intresse och inte helt utåtkötta hit. Så att det är det. Det finns ännu mer detaljer jag kan gå in i när det kommer till just hur man identifierar den här målgruppen och hur man bygger upp drömsnivån, hur man gör alla de sakerna, men vi skippar det för nu, för att det här är ingenting som behövs. Det här är någonting som jag börjar titta på när butiker börjar sälja på liksom, när man gör 500 000 om dagen. All right. Då börjar vi ta oss in i de lite mer djupare avancerade sakerna, men tills kanske 300 000-400 000 kronor om dagen. All det simpelt. Du behöver bara jobba mer liksom. Så, när du har en vinnare, det finns en sak som, om du bara får göra en sak när du har en vinnare, du vill förbättra din kommunikation, du vill hitta en tydligare målgrupp. Det finns en sak du kan göra som kommer göra allt annan typ av jobb helt onödigt om du bara gör den här en saken. Jag gillar att hype upp saker så här, som du märker. Och det är, jag hatar att göra den här saken, by the way. Det är att ringa upp dina kunder. Hej, det här är en telefon, by the way. Hej, jag ringer från ditt butiksnamn. Jag är grundare över ditt butiksnamn. Och jag ringer bara lite snabbt för att vi försöker alltid bli bättre. Och vi såg att du hade köpt från oss. Så jag hade jättegärna bara velat ställa en fråga om din upplevelse. Och så kan du lägga in här, du kommer få en 100 kronors rabattkod. Folk brukar inte bry sig om det. För att troligtvis kommer du ändå inte vilja komma tillbaka och köpa om du inte har en bra produkt nu. Men du vill säga att du är grundaren, för det är du. Och det kommer släppa defenses hos dem. Och du säger varför du ringer. För att du vill faktiskt förbättra. Du vill höra de saker som de tror kommer såra dig, du ber dem om det. Då kommer det inte heller bli, nej det är bra, det är bra. För att här är 2 flugor i en smäll, det här är 10 flugor i en smäll. Nu kan du inte bara fråga och lära känna kunden, utan du kan förstå upplevelsen och hur du kan göra bättre. Hur du kan få dem att köpa fler, vad för andra produkter de vill ha. Vad liksom hela upplevelsen kan du nu fråga ut dem om. Men du vill få dem att sänka garden först genom att göra något som sån typ av intro. Det här är 10 minuters en kvarts samtal liksom. Det här ska inte ta mycket tid. Och de kommer varenda gång, jag än idag inte någonsin hört talas om någon kund som bara, vad håller du på att ringa för? Var fick du mitt nummer från? De bara, nej men vad kul. Och speciellt om du, nej jag skulle inte, alltså, jag skulle säga om det är Stockholms accent, de kommer vara lite mer här, alltså vi bara ringer. De kommer vara lite mer hårda mot dig. Om du har liksom uppe i Norrland och kan dra på någon sån här, men hallå, vi ringer runt lite. De kommer, jag vet inte vad det där var för accent liksom, men de kommer bli gladare ju längre ifrån Stockholm din accent är. Men oavsett, de kommer bli glada att prata med dig. Och nu, väldigt sidetrack där, men jag har testat väldigt mycket små saker som ni kanske märker. Jag har testat accenter, dialekter heter det till och med, accenter. Så, det ni vill fråga är först några enkla frågor om vad tyckte de om produkten. Och du vill faktiskt höra svaret. Den sög. Varför? Fråga vidare som att du faktiskt är nyfiken. Inte bara som att du checkar av den här listan. Och nu får du en till fluga i den här smällen. Att oj, det här ska vi förbättra med produkten. Förbättra det med produkten sen. Gör det. Skit inte i det. Gör det. Det kommer göra allting så mycket enklare. Och sen fråga, okej, men vad fick du att köpa?
Och nu får du liksom vad du kan trycka på ännu mer i produktbeskrivningen, din conversion rates. Kan du gå upp där, va? Jag köpte faktiskt av den här anledningen. Ja, testa. Om du ringer nu 15, 20, 25 pers och alla säger samma sak, kanske är värt att lägga till det. Varsågod, där dubblade din conversion rate. Och sen så frågar du, ja men vad hade du köpt igen? Eller har du köpt igen? Frågat i slutet. Men, ja men liksom specifika saker om produkten. Nu går in mer, vad ska du använda produkten till? Vad brukar jag göra vanligtvis? Vad för andra produkter förlösar problemet har du testat innan? Och sen så liksom här, tänk själv. Vad för frågor hade gett dig ett svar som du faktiskt kan göra någonting med också? Och frågorna måste vara väldigt öppna så att du inte frågar, brukar jag använda den eller den produkten? Och här sitter de inte använder någon produkt. Då kommer de bara, ingen av dem. Och då tänker du, ingen av dem. Men de som använder den produkten. Så att du kan inte ställa så vinklade frågor. De måste vara ganska öppen i frågorna. Och hamra ner på följdfrågor istället så att du faktiskt förstår. Och går in med inställningen att du är nyfiken på att faktiskt få veta svaren. Då kommer de här samtalen vara värda så mycket för dig. Skriv ner dem. Ring 15, 20, 25 kunder. Det behöver inte vara mer än så. Det här tar en dag att göra, en halv dag att göra liksom. Och du kommer ha fått så mycket förståelse för din kund. Och här kommer det här tricket. Knäppa med tre gånger med fingrarna. Gör en bakåtvolt, uppdatera skärmen. Det här är det tricket. Märker ni, jag hyper upp saker igen. Använd datan. Gör någonting mer än nu. Det är bara sättet att göra jobbet. Gör de justeringarna. Dra slutsatser kring alla de du ringde nu. Vad sa de? Men det kanske betyder att dra en slutsats. Testa det. Funkar inte? Testa något annat. Testa. Men bara nu av att interagera med de här människorna har du fått lära dig så mycket mer om dem än vad du hade kunnat göra av att stalka upp dem på Facebook eller bara splittesta helt vilt från din fantasi. Som är så lätt att göra för att det funkar helt okej. Men det här är verkligen den saken. Den första saken jag börjar samarbeta med nya varumärken. Och de behöver bli bättre på att lära känna deras varumärken. Det första jag säger till ägaren av det varumärket är. Ring dina kunder. Fråga dem. Om inte de på punkt till pricka kan beskriva deras specifika individ. På verkligen individnivå. Då får de ju duty att ringa upp kunder. För att det här är så viktigt i att skala ett varumärke. Där förbi 300-400 000, 500 000 kronor per dag. Vi måste veta vad deras fyra sista personnummer brukar säga till de vi säljer till är. Och jag överdriver inte. Men det var verkligen allt för den här videon. Det var bara en rakt igenom rant av det här. Men jag vill verkligen bara att ni ska förstå hur viktigt det här är. Och gör ni ingenting med den här informationen så kommer ingenting förändras. Och ni slösade precis bort, jag vet inte hur länge jag spelat in, klart, något sånt där, 10 minuter. Jag har precis slösat bort den här tiden. Så att kunskap utan handling är och kommer alltid förbli drömmar. Så ta med den här informationen. Gör någonting med den. Så hoppas jag att vi ses i nästa video. Om du tyckte att det här var värdefullt. Lämna en tummen upp. Kommentera om det finns något specifikt. Ni vill att jag ska täcka på den här kanalen. Så ses vi förhoppningsvis i nästa video. Ta hand om er. Peace.